Filip, David här från Gamingarna. Idag ska vi dela ett nytt spel som har kommit, nämligen Bitquiz. Yes. Ett frågesportspel med enbart tv-spel och dataspelsfrågor. Ja. Spelet är gjort av Rickard Halvarsson och Michelle Aho. Och de har gett oss uppdraget att vi ska prova på detta. Precis. Och som ni säger, det är en massa blandade frågor i olika kategorier. Allt från hårdvara till vad som faktiskt händer i spelen och sen blandade allmänna. Och i väldigt blandad svårighetsgrad. Det är verkligen så att den som inte kan så mycket kan vara med, men även de som är proffs kan vara med. Yes. Och som sagt, vi tänkte visa er en omgång, eller lite börja en omgång och visa er lite hur spelet funkar. Så får ni lite en känsla av hur det går till. Ja, de har ju med lite regelhäfte här också. Där de har två stycken spelsätt som de har skrivit dit, arkad och slumpen. Men man kan ju spela som man vill, hur man vill, hitta på egna regler också. Ja, bara ta leken och fråga varandra frågor. Ja. Men vi har valt att spela slumpen idag. Ja, nu kör vi igång då. Och det är alltså ett spel från 2 till 5 spelare. Mm. Och vi ska gå igenom reglerna nu, men vi kommer att ta många regler under spelets gång. Det är nästan enklare så. Precis. Men du, Anders, så ska vi förklara korten först. Ja, det vi har gjort är att vi har blandat kortleken såklart. Vi har delat ut, vi har delat på specialkorten. Mm. Se de här som livlinor. Mm. Och vi kommer att dema dem under spelets gång. Frågekorten, nu tar jag det överst här, är uppdelat från Easy till Nightmare i 5 olika svårighetsgrader. Där Easy såklart är 1 poäng, Normal 2 poäng, Hard 3 poäng, Extreme 4 poäng och Nightmare får du 8 poäng för, eller gå back 10 om du inte kan svara. Det är bara Nightmare som är minus alltså. Ja. Mm. Precis, så vi drar väl igång direkt. Ja. Och då har slumpen avgjort att Emily börjar. Så då frågar jag dig vilken svårighetsgrad. Jag värmer upp lite så jag tar en Easy. En Easy här då. Ja. Vilket yrke har spelaren i Monster Hunter? Monsterjägare? Ja, det stämmer det! Då får du 1 poäng här som symboliserar att du har 1 poäng. Tackar! David? Ja, jag tar väl Normal då, jag vill också börja lite Normal. Lugnt här. Vad är Donkey Kong för djur? En apa. Eller en gorilla, en gorilla! Får du rätt med det? Ah, det vet jag inte, vad står det på kortet? Det står ju gorilla! Ja, då fick jag fel, jag kan komma på det. Ja, det är hårda regler. Jag tänker efter lite, då lägger vi kortet i en liten slask hög där så länge. Ska du få läsa en normalfråga för mig då? Mm. Jag är som du forskar på den. Så. I vilket Lego-spel tar spelaren rollen som en känd arkeolog? Ja, det är Lego Indiana Jones. Snyggt! Mm. Och det är 2 poäng då. Mm. Då får vi 2 poäng där. Precis, och då fick jag ett kort från högen. Mm. Så spelet pågår ju till högen när det är slut helt enkelt. Yes. Och nu är det som så att det är bara när man hade 0 poäng man fick lov att välja svårighetsgrad. Men nu kommer ju slumpen in. Att frågorna som är från Easy till Extreme, de 4 frågorna då, har en siffra vid sig som är slumpartad ordning. Och nu får jag bara säga en siffra. Jag säger nummer 2. Eller Nightmare va, får du säga också om du vill. Nej, då måste jag ha 5 poäng. Ah, okay. Det kommer vi till sen. Men du sa 2. Ja. Då får du en normal fråga. Okay. Nej, det var en extreme fråga. Oh. Står du nummer 2 på. Kanske dags att göra sina livlinor redo här nu. I vilket spel ska tuffingen The Protagonist stoppa skurken Killbane? Spel. Ja, jag kan inte. Tuffingen heter alltså The Protagonist. Ja, men du gör så här. Nej, jag tar ett extra liv här. Vad det då? Betyder så här. Välj om du vill byta ut frågan du fått mot en enklare eller svårare fråga på samma kort. Så jag väljer att hoppa upp ett snäpp till en enklare fråga. Ja, då får du en hardfråga istället. Ja. Och då är frågan, i David Cage filmiska spel ska spelaren hitta huvudpersonens kidnappade son. Mm. Vad heter spelet? David Cage, är det Heavy Rain? Det stämmer! Och då får du 3 poäng eftersom det var en hard fråga. Så 3 poäng till dig, då leder du. Alltså. Tackar. David, du har inga poäng så du får fortfarande välja. Jag tar en normal igen så okay. Jag kommer ihåg det. I vilket land publiceras den bästsäljande speltidningen Famitsu? Japan. Yes! 2 poäng till dig. Tack så mycket. Så. Välkommen in i spelet. No. Ja, Andreas, då vill jag ju ha 3 poäng så jag kan välja Nightmare nästa gång. Så då blir det hard va? Nej, du måste säga sig fast! Du kommer slumpen in! 4, det är en hard fråga. Vilken konsol var den första att använda sig av analog styrspak? Det känns... Konsol, inte dator, konsol. Ja, vilken konsol? Står det bara... TSBs konsol kan jag säga. PlayStation 1, antar jag? Nej! Nintendo 64! Ja, det var ju först. Men det är för sent va? Ja, jag får inte använda något. Nej, det är för sent. Emily? Ja? Jag tar nummer 4. Nummer 4, en normal fråga. Vilken
batterityp använder Game Boy Advance? Tänk på att det inte är Game Boy Advance SP utan Game Boy Advance. Batterityp? Ja. Ja! Det verkar, jag tycker det är bra, det verkar varierande frågor. Ja. Det var verkligen hittat allt från alla kategorier. Mm. Men jag hoppar upp lite och tar vi en hard. Men du får inte välja, för det är slutet. Nej, det kan reglerna. Ja, då tar vi en fyra. Det blir en normalfråga. Ja. Vad heter staden som Bioshock utspelar sig i? Rapture. Rapture. Yes. Två points. Ja, men det är så där det funkar i spelet. Ja, men det tar ett tag när man kommer in med reglerna. Men när man gör det så är det väldigt kul. Precis. Och som sagt, ni kan hitta på vilka regler ni vill. Ja. Men slumpen kändes bra. Det är ju slumpen som avgör vilka frågor man får. Väldigt bra spann mellan frågorna från Easy till Nightmare. Easy är ju verkligen, det är så lätt det kan bli. Ja. Nightmare är så svårt det kan bli. Alltså, nej, jag tycker det känns bra. Nej, men nu har vi tipsat om det här spelet. Tycker verkligen ni ska kolla in det om ni är intresserade. Mm. Ja. Vi fortsätter att spela nu. Ja, det var bra. Ha det bra, jobba. Hej då. Peace.